Linus Fagemo, du är på plats i arenan. Hur känns det att vara tillbaka? Ja, men det är jättekul. Det har varit väldigt mycket information. Väldigt mycket genomgångar av hur det funkar i föreningen och ja, allmän information om föreningen och så vidare. Men jättekul. Vad är det för minne som kommer tillbaka när du kom hit? Ja, alltså... Ja, jag gjorde ju första målet i första matchen i återkomsten där, år 2000. Så att det är väl ett bra minne så här i starten. Du tar ju över som J20-tränare. Hur beskriver du dig själv som ledare? Ja, men jag är tydlig, lugn, rak. Jag är pedagogisk. Jag gillar att jobba med utveckling och utbildning av spelarna individuellt och även laget då såklart och driva det. Men jag skulle vilja säga att jag är relativt lugn och sansad. Vad skulle du säga är din starkaste egenskap då? Ja, men det är att utveckla och utbilda spelare och en tydlighet. Jag gillar att göra det ganska enkelt för spelarna så att de förstår vad de ska göra och förstår syftet och mål med övningar och spelet i stort så att säga. Så att det är väl det. När är din första vecka på plats? Vad är det som står närmast här på agendan? Ja, men nu har det varit att träffa egentligen i stort sett alla i föreningen här och sådär. Och nu har vi suttit och tittat idag lite på playbooken och strukturen hur vi ska jobba under året med HG och även I20-laget och sådär. Och igår träffade jag I20-laget och hade en genomgång lite grann vad jag står för och vad jag förväntar mig och vad de kan förvänta sig av mig och så vidare. Så att, nu är starten här att lära känna alla och vi ska jobba vidare framöver. Och hur kommer sommaren att se ut? Ja, men nu blir jag här hela maj här och sådär och lära känna och återigen titta hur de tränar och träffa alla och skapa mig en bild och kommer även ha individuella samtal med alla spelare här i 20-truppen under tiden och ja, skapa mig en bild av allt. Vad ska du säga blir målsättningen för den här kommande säsongen? Ja, det är svårt att säga, men såklart vinna så mycket matcher som möjligt men samtidigt utbilda alla spelare och göra alla spelare bättre individuellt och kopplat till det så borde vi ju vinna mycket matcher, men det är ju motståndare också och så vidare. Sen har vi inte talat om någon speciell målsättning än så länge sådär, men att göra allting bättre är väl en bra målsättning ja, i starten så här. Tack så jättemycket och välkommen tillbaka. Ja, tack själv.